Bästa kolsholmare, idag befinner jag mig i Iskmo, vid närmare bestämt Iskmo daghem som tidigare var Iskmo skola ända fram tills skolsammanslagningen i Norra Korsholm 1977. En otroligt vacker plats, högt belägen, nära till naturen, vintertid så går skidspår över isen, sommartid så är Sunde en idyll mitt i byn. Det här är ett av de mindre daghemmen i Korsholm och ett av de daghem som troligen vid en daghemscentralisering skulle försvinna. Det här är någonting som jag inte vill se, vare sig här eller någon annanstans i kommunen. Jag anser att daghemmen ska vara nära hemmet, en miljö och omgivning som är bekanta för barnen. Hit kan det exempelvis gå gunga eller klättra i klätterställningen på fritiden fast med föräldrarna. För föräldrarnas del är det naturligtvis även en fördel med daghemmen nära hemmet, eftersom det kan vara bråttom på morgonen då man ska föra barnen till dagis eller samma på väg hem. Då är det en klar fördel att daghemmen är nära. Jag vill se hela Korsholm leva och utvecklas, och genom ett bevarande av daghemmen i byarna, även i periferin, så är det ett sätt att hålla hela kommunen levande. Så nej till en centralisering av daghemmen.